De som nu inte bor i Enköping och inte har en aning om vad man kan göra i den här stan kommer förbi här nu från Uppsala hållet och ser den här nattsvarta skylten. Välkommen till Enköping, till vad då kan man ställa frågan. Och jag bedöm själva, vad kan man hitta för något att göra i stan när man kommer utifrån? Från det här hållet. Jag hoppas att det inte är samma skylt från andra hållet. Från Västerås. Då kan jag tänka mig att man kör förbi. Men som sagt, på span runt stan med Malm konstaterar jag i alla fall att det är nattsvart här i Enköping när det gäller aktiviteter. Okej, nu rullar vi vidare. Enköping, here we come. På spån runt stan med Malm. Hej! Hej, hur är det? Jag kom fram för att prata lite med dig. Yes. Hör du, vad heter du till att börja med? Andreas heter jag. Ja, och jag har ju råkat känt dig snart nu i, ska vi låta säga, 20 år. Ja. Det är så länge. Ungefär, ja. Och vad tycker du om Enköping som stad? Händer det någonting här i stan? Inte mycket, ärligt talat. Jag har bott sedan 1977 här i Enköping, men jag tycker det är, om man jämför mot Västerås och Uppsala, som du ser i Uppsala och Västerås, de har utökat mycket mer än Enköping. Vad beror det på då, tror du, med den branschen? Jag här i Enköping, jag vet inte om det kan vara det som att vi... Ni hör att politikerna här i Enköping, ni måste tänka om alltså, om ni ska liksom, du håller med om det? Ja, ja, jag tycker också att det... Fri företagsamhet, så det bara visslar om det. Ja. Nej, men om vi säger så här då, går det bra, hittar Enköpingsborna hit? Är det bara Enköpingsbor som kommer att handla här eller? Ja, och man får lite turister också med de här genomgående våra parker och sådär, som kommer lite turister, men, för det mesta är Enköpingsbor som du säger, men... vi bryter ett tag. Var kommer du ifrån? Vilket land? Turkiet. Turkiet? Ja, fast vi är assyrier, vi är syrianer. Ja, ja. Vi är inte turkar, vi är ortodoxa, vi är kristna. Vilket år kom du hit, sa du? 70? 1977. Vi kom med mamma och pappa. När öppnar du... Har du alltid hållit... har du alltid hållit på med skomakeri och sånt där? Ja, jag har jobbat sedan 1984 som skomakare här på paus. Så att, jag har jobbat 29 år här, så att... Du trivs med att vara vid din läst? Ja, jo. Jag är omtyckt och alla känner till det. Så att, jo då. Jag trivs bra med mitt jobb och verksamhet. Och jag är glad och nöjd och mina kunder är nöjda. Så att, ja, det är väl saken kunderna nöjda, så de hittar hit igen. du vill inte säga någonting, hälsa till Enköpingsborna att de är välkomna hit. Du kanske inte vill. Alla är välkomna hit och jag är jättenöjd om alla och så att jag hoppas de är bra för alla. Och... Vad tycker du om mig då? Lika bra med dig också. Jag har känt dig också många år så att du är en av de bästa som jag kan säga. Så att, Nu hör ni det. Ja. Nu hör ni det, att jag är den bästa kunden i Enköping. Ja, ja, ja. Du är upp till bevis att alla andra är bättre än mig. Eller hur? Nej, men det var kul att jag fick prata med dig. Tack ska ni ha. Vi bara smyger in så här liksom och kollar läget. Det är samma, jag tyckte också var roligt att prata med. Ja, tack ska du ha. Tack. Fortsättning och lycka till med verksamheten i all evighet. Tack ska ni ha. Tack. Ja, men nu står jag vid torggrillen igen. Man brukar ju säga att brottslingen återvänder till brottsplatsen andra gången. Det är precis det jag gör nu. Du, jag har en kille framför mig här och han påpekar att han kommer från Uppsala. Och det är jättebra tycker jag. För det kan ju han ha en egen åsikt om Enköping. Vad heter du? Gabriel. Okej, okay. Du kommer från Uppsala? Ja. Nej, alltså, jag bor i Enköping men jag jobbar i Uppsala. Jobbar du här i Torggrillen? Nej, jag hälsar på bara. Du hälsar på? Bara hälsar på. Får man fråga vad jobbar du med? Jobbar du inom samma...
område som så är grillen? Nej, jag har en herrfrisering där. Jaha. Ja. Och den går bra? Jo då. Det... Jag ska inte klaga. Du ska inte klaga? Men du, fråga. Vad tycker du om själva staden i Enköping? Händer det någonting här? Brukar det hända någonting här som man kan liksom lägga på minnet? Vad händer? Det finns ju, man kan dricka bira, man kan äta mat och ja, det finns liksom. Men vintern är lite tråkig. Ja, då kan det är väl lite överlag varje stad att det inte händer speciellt mycket. Men som Enköping som sommarstad, är den okej? Okay? Som sommarstad är den trevlig. Det tycker jag. Det här med bred sand och så, det är trevligt. Vad tycker du om att härja rölag ner? Faktiskt, jag har inte varit där. Det var länge sedan jag var där. Jag kommer inte ihåg. Ja, det är långt dit också. Det är kanske det som gör att inte folk hittar dit. Men däremot, du tycker Bresan är bra? Som det är ett bra ställe faktiskt. Sola och softa omkring då, eller? Ja. Dricka bärs kanske? Ja, det är trevligt. Det måste jag säga. Nu står du inte och dricker bärs här. Nu är det bara vanlig kaffe, eller hur? Ja, nu är det vanlig kaffe. Jag var lite orolig. Jag kan dricka bärs hela tiden, men ibland när man är ledig så kan det vara trevligt att ta en kall öl eller något. Ja, men jag kan nog instämma där att du har väldigt mycket rätt där. Ja. Men hörru du ska få fortsätta dricka ditt kaffe och som sagt, det är måndag dag och det blir ju inte bärs för inte helgen. Nej. Och hoppningsvis kanske det blir lite bad och sånt där. Ja. Eller exakt. Tack ska du ha. Tack så mycket. Thank you.